Elve 63. Let's see, what your hand? What her hand meant. So, beräkna den exakta lösningen till ekvationen. Va? Den där är inte ekvation. Nej, tyvärr. 1167 är inte en ekvation. Så det är inte ekvation. Det är en uttryck bara. Okej, som ni ser här, jag skriver här först. Parentes. Roten ur 5 adderar med roten ur 3. Och sen den andra, roten ur 5. Subtraher med roten ur 3 i parentes. Ser ni att de är konjugata? Exakt samma siffror. Men det är omvända tecken. Så kan vi väl använda den som vi har lärt oss, den. Multiplicera med den. Så har vi 5 roten ur 5 i kvadrat. Subtraherar med den och den. Så har vi roten ur 3 i kvadrat. Så har vi, de tar varandra, så har vi 5. De tar varandra, så har vi 3. Och då får vi 2. Så värde är 2. Så det är ingen x är lika med där. Så jag skulle inte betrakta den som ekvation. Okej, vi tar b. Då har vi roten ur 2 minus roten ur 8 i parentes. Och sen 2 roten ur 2 adderar med roten ur 8 i parentes också. De är fortfarande konjugata, så vi gör exakt samma som vi har gjort innan, vi multiplicerar dem. I kvadrat, adderar med, subtraherar med rot. Oj. 2 i kvadrat, subtraherar med roten ur 8 i kvadrat. Så har vi, de tar varandra, så har vi 2. Och de gör med också där, minus 8. Så har vi negativ 6. Ska vi titta på C. Ser C, roten ur 2, multiplicerar med, i parentes, roten ur 50, adderar med roten ur 2. Och så den, i parentes. Och det är distributiva lagen. Vi måste distribuera, kanske heter det ändå, roten ur 2, multiplicerar med roten ur 50. Den här adderar med roten ur 2, multiplicerar med roten ur 2. Så har vi roten ur 2, multiplicerar med 50, är 100. Adderar med roten ur 2, multiplicerar med 2, är 4. Så, då har vi 100, adderar med 4, så har vi 100. 10, adderar med 4. Hjärnan funkar inte. 10 där med 4, så har vi 14 där. Som sagt, hjärnan funkar inte. Ni ser kanske felet som jag gjorde redan. Det måste vara 2 där. Det måste vara 2. Okej. Okay. Så kan det gå ibland. D. Hoppas det är bättre än idag. Roten ur 4 multiplicerar med roten ur 9. Subtraherar med roten ur 1. Naturligtvis ni kan göra den besvärliga sättet, men ni kan göra på det här sättet också. Jag skriver först här. Så har vi roten ur 4 är 2. Och sen roten ur 9 är 3. Minus 1. Roten ur 1 är 1. Så har vi 2 multiplicerar med 2. Så har vi 4. Så ni kan göra på det här sättet. Eller gör ni besvärliga sättet, så har vi lika med roten ur 4 multiplicerar med för roten ur 9. Subtraherar med roten ur 4 multiplicerar med roten ur 1. Så har vi
roten ur 36. Det blir 36 då. Och sen roten ur 4. Så har vi 6 minus 2. Då har vi 4.